Måste bara se vem det är. Ja, vem är det då? Ja, okej, du skiter på det. Stäng om den. Tjena, välkommen till en helt ny video på min kanal. Ja, det kommer upp jättemycket videos nu. Och det är ju kul bara för att, ja, jag har inget att göra. Liksom så här, man får mycket feedback när man har kameran och liksom, man kan redigera lite sånt här nu. Visst det? Ja. Så idag så ska vi göra en till video. Och jag vet att vi sa att nästa video skulle bli så här, den här på söndagen. Men vi har inget att göra. Vi lägger upp en video till för er. Det gör inget liksom. Visst? Nej. Och ja, då undrar ni vad den här videon ska gå ut på. Och det går ut på att jag ska visa fem bilder. Ja. Fem bilder på marken. Det kan vara billiga, det kan vara dyra. Marken här. Och så ska ni gissa hur mycket de kostar. Och jag har, ni kommer att se allting i redigeringen. Allting sånt. Så att, och ni kommer att se. Men jag kommer inte visa någon marken. Att man blurrar över det eller vad heter det? Blurrar. Ja, jag tar bort så att man ser inte, man ser bara vad det kostar. Och vissa marken är då dollar. Och ja, och jag vet inte hur mycket det är. Det är ungefär. Vi kan kolla på det sen. Ja, men ska vi köra igång med första bilden igen? Och första bilden är då den. Vad tror ni att det är för marken det? Eller marken vet du, för det är, men du får inte säga det. För att då måste jag ta bort tidigt också. Vad tror du att den kostar? 200 dollar. Nej, säg svenska. Den är liksom. 2000. 2000. Är du helt säker? Ja. Ska vi kolla vad den kostar på riktigt? Den kostar lika med 3250 kronor. Nära. Jo, det står där. Jag var nära. Ja, yeah. Så. Det var nära faktiskt. Mm. Okej, okay. Anna, Lea. Den där. Hon var jättefint. Alltså, jag kommer inte bli rör över vad marken står här, men skit i det. Eller, nej, skit i det. Jag blir inte över. Ja, det finns andra djup där du släppte ut marken. 5500. 5500. Tror du det? Eller nej, 10 000. Okej. Ni ska få skriva i kommentaren vad ni tycker eller tror. Så här. 10 000. 10 000. Kommer då när som så vi får skilja oss. Vad tror du? 10 000. 10 000. Den kostar 6 000 någonting. Ja. 6 000. Ungefär 6 000. Vad tror du denna? Vad är det för mark? Den är kjol. Vad är det för mark? Aha, jag tror att den kostar 1000 spänn. 1000 kronor? Ja. Den kostar lika mer som... Som? Som... Euro, det är typ 10 000, tror jag. Ni får kolla vad det är för något. Mycket den kostar, jag fattar inte, men den är dyr i alla fall. Den då? Vad tror du hur mycket den kostar? Kolla trean. 7 000. Den kostar lika med 150 spänn. 140 kronor. Sista bilden då. Vad tror du den kostar? 5250. Okej. Vad var x? Den kostar 169 kronor. Ja. Ja. Alltså titta på en skitkort video. Ja. Nej, skit i det. Kul va? Var det kul? Va? Ja. Fym. Fym. Ja, okej. Okay. Ja, men tack för att ni kollade på videon. Jag tror att kameran är död, kan du kolla? Nej. Nej, okej. Okay. Kameran dör när som helst. Men tack för att ni kollade på den lilla korta videon. Ja. Ja, hej då. Ja, glöm inte att prenumerera och likea videon. Oh, fan, jag vet. Hej då. Så, ja. Hej då! Hej. Hej då!